Emil och Vanne. Speciellt Emil. Du önskar sig en tvättmaskin här i Sverige igår. Så här kommer en gammal Electrolux Wascator. W75. BH med bygel ska tvättas för hand. Det ska vara ett tvättmedel i den här. Nu kommer jag sätta igång den. Kolla den först. Paus om ni vill läsa lite här. Står svenska. Det här är inte hårt smutsat. Vi ska ha 60 utan förtvätt. Tryck på här för att starta. Så jag kan centrifugera de här kläderna lite mer. Nu ser jag den här också. Här centrifugera. Det är en nyare Electrolux Wascator tror jag också här. Electrolux Professional står det där.
bryterprogrammen där. Vänta, luckan är låst. Låt som att skåra den snarare. Sådär. Det var dem. Hoppas du gillar det, Emil. That's it.